Välkommen till Mördapodden. Och idag har jag inte vem som helst med mig, utan jag har Paul DeVaille. Eh, och nu ska du berätta för mig mm. om... Berätta vilken sekt du har valt. Jag valde Jonestown. Och det är då pastor Jim Jones som startade People's Temple, helt enkelt. Folkets tempel. Och det här startade han igen. Någonstans i början så finns det ju någon, det finns någonting fint, vackert, mm. i det som han ändå förespråkar. Men det är sen det vänder. Och det är, där som är det är där den där stora frågan kommer. Jag brukar säga dem egentligen väldigt mycket, men jag tror egentligen att vi människor, är, vi är inte gjorda för att bli kända egentligen. Nej. Inte för kända, och vi är definitivt inte gjord, skapta för att bli dyrkade. Jag tror att det är där det slår slint när det börjar bli det här maktbegäret. Och har du väl fått tusen följare och sen har du två tusen följare, då börjar du tro ganska mycket på det du själv predikar. Mm. Och jag tror att det är liksom starten på det här som sen barkade iväg och blev någonting helt liksom åt helvete fel istället. Och när de väl kom tillbaka till Jonestown så och de som skulle försöka befria de här människorna därifrån på grund av det som hade hänt där borta skjutningarna och sånt, så hittade de bara en, en, en otrolig massa lik. Och det här var ju en stor sorg såklart. Speciellt för alla som har varit där och hemma och oroliga för sina familjemedlemmar, och för sina barn och sina söner och sina döttrar. Och sen så är det det här som blev, blev resultatet. Så jag tänker på bilderna man ser därifrån när det bara ligger döda människor överallt. Och man ser bara en jävla massa små pappdrickor och att de har druckit den här coolaiden.